En kompis här tänkte göra en video för snabbt innan jag ska se på Melodifestivalen deltävling 2 från Göteborg. Får vi se hur det går med den, ja. Tänkte jag att det handlar om den här Pringleskopior. Det vet jag, en rör. Här har du de jag hittat på Lidl. Snack D heter de. Original och med paprikasmak. Ja, så börjar jag med dem. Till och med sån här. Prova ju original då. Det är som vanliga saltade. Exakt likadant som utan Pringles. Vi tar om det gör någonting ut där. Smakar väldigt mycket salt. Ja. De var inte jättegoda. Ja. 5 av 10. Snack Day Original Chips från Lidl. Ja, från jätterör. Just det, det är Super Bowl imorgon natt mellan Kansas City Chiefs och San Francisco 49ers. Jag tänkte att jag ska heja på Kansas City Chiefs som är favorit då. Som vann förra året. Vi provar här då. Snack Day paprika. Ja. Det brukar vara gott paprika chips. Smakar barbecue tycker jag också. Ja. Vad var det tycker jag. 6 och 10 var godare än de andra för det. Och Coop har också sådana Pringleskopior. De får så här salta chips börjar med dem och paprika chips börjar med dem. Det är samma smaker. Nu ser man öppna dem. Det verkar som man ska få upp den på något sätt. Nej, fuskar med glasögonen. Vi ser. Man ska på något sätt få upp kanten. Jag vet inte. Det är inte så jävla nöjda. Usch då, 19 sommar på grejen. Oj då, skitsamma. Usch vad roligt. Nej, nu fick vi upp den här fall. Nej. Så såg de ut. Tar vi 2 stycken. Flest och stjärnor sätter till som fröda och krispiga. Ja, jag vet inte. Om du går nog om man har dipp till dem. Ja, det är helt okej. Ja, jag vet inte. Prova här, man ska rycka av alla de här grejerna. Det ska man. Ja, så gör man, okej. Okay. Och sen har jag en till under till, det jag missade innan. Det är så man ska göra. Nu ser vi att det är för smak. Festens charm, paprika chips, bröda och krispiga. Det är som man har någonting av. Jag vet inte. Men godan i alla fall. Ja. 6 och 10. Om inte. Kanske jättegoda. Ja, den dog i alla fall. Men om jag ser på min livsförstånd kväll i alla fall. Ja. Ja, jag vet. Visar mig en gång till. Och skit och vetar sen. Visar mig närbilder. Börjar med Lidl. Original. Snack Day chips. 175 gram Lidl. Hopp, där igen. Kör vi en andra. Snack Day, paprika chips. Lidl. Ja. Kör vi en andra. Salta chips, spröda och krispiga. Frestens stjärna i Coop är där. Hopp. En kille som står och balanserar på ett finger. Och så då, paprika chips. En tjej som står och håller på händerna. Ja, ja, ja. Okej. Ha det gott, har ni allihopa. Det var väl kul. Vet inte om Ica och sådana eller andra förorna. Ja. Hej då, hej då. Så får ni ha en trevlig kväll och med livsförstånd och allt.